Precis. Jag var lite för fartglad va? Nämligen så eftersom man behöver körkortet i arbetet så kan chefen skriva till klockan och han behöver körkort i arbetet. Då kan man stänga. Det brukar ta 3 månader. Fast det är väl ändå så här, alltså någonstans ska jag tycka att om man nu är beroende av körkort så kanske man ska vara lite mer rädd om sitt körkort också. Och inte köra liksom, ja men jag gör vad jag vill och så kommer man skriva att du behöver det och så. Det Alfred gör på Elsa ger Tyson på